hon är något. Jag får ha honom evil voice här alltså. Det här är Shift. Ni tittar på Loud Farmer. Yeah! Yeah! Det här var bra. Yeah, vad fan var det? Yeah! Det var skitgrymt. Hallå! Ja, vi sitter på Kingshead, andra långgatan, med Shift, ett fresh metalband kan man nästan säga, va? Jamen. Hur beskriver ni själva er musik? Vi skulle beskriva det mer som hård, vår egen typ av musik liksom, och vi har mycket influenser från Sepultura då, så det är den grunden vi har då. Mm. Men vi kan säga hård. Hårt, grymt hårt. Och lite såhär hård trash med lite dödsmusik kan man säga kanske. Lite melodiskt, ja, lite mer melodiskt. Lite blandat. Vi var väldigt, försökte sätta stämpel på det i början, men vi släppte det. Vi kör mer det vi känner för oss. Jag vet inte, jag har inte riktigt nått någon fast så genre riktigt ännu. Nu startades 2008, va? Jajamän. Vilken stadsdel är det från? Vi är från olika ställen i Göteborg då. Jag från Angered, Tollered och de här två från Mölndal. Ja. Så det var jag och våra manager Jenny som startade själva Shift då. Då är jag borta i Povelund. Mm. Så man kan säga att själva Shift är Povelund, liksom Frölunda i princip. Så det är där vi är från. Frölunda. Mm. Ni är ute och giggar en del där runt om i stan liksom. Hur är liksom responsen från folk som... Positiv. Väldigt positiv. Vi har fått mest. Just nu har vi inte fått någon riktigt så här stor negativ. Förutom vissa saker då, men annars har vi bara fått positivt liksom hela tiden. Så responsen är jättebra. Mm. Det är schysst. Mm. Vad är liksom visionerna för Shift liksom? Vad är det liksom? Är det world domination som gäller, eller är det liksom är det gigga på Universal Mars nästa? Det är målet då, menar du? Målet är väl mest att vi ska ha så roligt som möjligt. Sen är det väl kul om man blir stor, men först och främst är det väl att vi ska ha kul, men det är klart det att vi vill komma någonstans. Mm. Vi älskar musik. Vi älskar musik. Ja. Mm. Men när det gäller om vi har favoritställen, så är det helt klart en världsturné i princip. Ja. Mm. Världsturné, det är högsta målet, men realistiskt sett så är det en halv världsturné. Mm. Så det är det vi syftar på. Så här, lek med tanken att ni blev så här vrölstora liksom. Vilket band skulle ni plocka in som supportband på er världsturné? Om ni liksom plocka vilket band? Vi kommer säga varsin. Hade det varit jag hade jag tagit Sepultura som förband. Ja, men så det... Med 20 eller Lamb of God alltså. Jag hade nog tagit Threat Signal, tror jag. Okay. Jag skulle tagit Napalm Death. Oh, men det är schysst. Det är schysst. Yeah. Göteborg är ju en liksom metalstad och är fortfarande, om man får vara lite kaxig, liksom metalens stad liksom. Hur ser ni själva liksom som är ute och giggar mycket och hänger med och nätverkar med andra band liksom? Hur upplever ni metalscenen i Göteborg? Otroligt grymt. Blandad publik, ung och gammal. Grymma människor. Man träffar jävligt mycket människor egentligen. Så sätt som är av. Göteborg är ju staden liksom. Så det är skitbra. Mm. Trevliga medmusiker och så. Det är viktigt. Vilka band är det som gäller i stan liksom? Som är, ni som har koll? Vi. Ja. Men. Förutom er liksom. Men. Ja. Och så har vi ju, det är massa medband då, Arkeia. Och så, det är de jag skulle vilja säga liksom. Mm. Och sen finns det ett ungt band då som heter Burning Machine. Mm. Ja, Burning Machine. Okay. De är också väldigt trevliga killar. Mm. Så. Väldigt talang, för de är väldigt unga jämfört med oss då, så de är väldigt jättebra i dem. Mm. Grymma.
Det är fantastiskt att det finns så grymt mycket metalband i stan liksom. Det är helt sjukt bara att få en överblick är ju svårt nästan liksom, för det dyker upp band, nya band hela tiden liksom. Men vilka scener är bäst att lira på i stan liksom? Vilken metalklubb är grym? Belzebub säger jag. Belzebub is the shit liksom. Bland annat. Finns det mer för ställen? Vi ska spela på Mets nu den femte, så som det såg ut så är det en väldigt bra scen. Och det verkar grymt där. Teen Dream är speciellt för oss liksom, som vi började Teen Dream och körde igång. Så Teen Dream, vi har hjärta för Teen Dream liksom. Så ja, det är bra där. Ni är lojala liksom. Jajamän. Hur ser liksom den kreativa processen ut i bandet när ni skriver material? I början var det väldigt så här, lite, vi visste inte riktigt vad vi skulle göra och vi lät liksom, vissa gjorde lite mer än andra, men sen när vi kom igång på riktigt så var alla lika delaktiga och då hittade vi det soundet vi ville ha, så just nu så är alla lika delaktiga. Vi är alla lika kreativa och varje gång någon har en idé så liksom är det ingen som säger att vi inte ska gå igenom nu, utan vi sätter oss ner och lyssnar och tycker vi alla om det så fortsätter vi liksom utveckla det. Men så här, jammar ni ihop materialet? Ja. Det är så vi har fått några av våra tre låtar då, så det är så vi har fått fram dem då, My Point, Mind Control och Psychotic Aggression. Det är bara ren jam och sen idéer från trummis, basist och gitarristen. Bara kom fram direkt från hjärtat i princip. Låttexter och sånt där liksom på... Det ploppar upp direkt bara. Så jag sjunger något, ibland lalar jag liksom. När det väl kommer igång så lalar jag en text. Sen skriver jag hemma. Tack vare det är vår gitarrist här som skickar det till mig, så skriver jag ner det. Men vad är liksom, vad är det som, vad inspirerar till låt eller textskrivandet? Mycket av våra texter handlar ju om vet du det, och gud vad så krig framförallt. Mycket det här nya kriget i USA och det. Sen har jag mycket med barndomen också, med min farsa och så, och min farsa separationen. Det är det jag syftar på, men jag syftar inte det på just mig. Jag syftar det på allihopa som, ja, som har haft de problemen. Så det är många här i bandet som har haft familjeproblem så sätt. Så jag försöker göra det så tydligt som möjligt, att det inte bara är till mig, att det är till allihopa liksom. Och det är så My Point är till exempel en låt till exempel mig och Oliver här, som har haft problem med föräldrar och så. Så ja, men det är, ja, det är så det kommer fram. Det bara poppar upp någonting i det så. Ja, det är spännande att höra. Jag måste fråga, ni är ju rätt unga killar liksom. Det kommer ju så jäkla mycket nya metal-genre hela tiden. Och senaste var det här typ Crabcore eller vad fan det heter. Attack Attack, har ni sett den YouTube-videon eller? Ja, vad fan händer? Vad tycker ni? Gillar ni Attack Attack? Nej, faktiskt inte jag i alla fall. Jag vet inte, jag bryr mig inte så mycket om vad andra gör och vad andra skriver, för att jag känner som att alla ska liksom få ha sin rätt att uttrycka sig. Så man, egentligen ska man kanske inte öppna käften och säga om andra gör, utan man ska mer fokusera på sin egen musik istället. Alla har en crazy mind liksom. Ja, man är ju schysst ödmjuk inställning. Absolut, men fan, lycka till gubbar. Tack så mycket. Kul att snacka. Tack. Tack tillsammans. Jens.